så jävla gott här. They didn't like it. I loved it. Helt sinnessjukt, på riktigt. Is it like Viagra? Yeah. Oh, fy fan! Nej, alla. So this is your strawberry shake for you, and that's your Oreo. Oh my god, what? Oh my god. Yeah, something like that. För vi ska baka kaka som är enorm och slevas ner till ungfas form. Vi ska baka kaka och kladda ner.